Prinsessan Madeleine har tillbringat delar av vinterledigheten i schweiziska Alperna tillsammans med maken Chris O'Neill, barnen Leonor och Nicolas och mamma drottning Silvia och pappa kungen. Och nu delar prinsessan med sig på Facebook av sina egna bilder från vintersemestern. Bilderna på barnen både ute i snön och inne i värmen delas tillsammans med en nyårshälsning där prinsessan skriver ett väldigt gott nytt år till er alla från Leonor och Nicolas.